Ja, jag är inte så bra på att tala kort. Ja, Mats Adrian heter jag. Är snart 54 år. Typ om några veckor. Och ja, göteborgare, vilket brukar lysa igenom. Jobbat större delen av mitt yrkesverksamma liv i försäkring eller idrott. Det är ungefär det som har varit mitt intresse och min passion. Jag har 4 barn. Gift. Och bor ute i Västra Frölunda. Och vad arbetar du med för tillfället? Ja, just nu så är jag då regionchef för Skandia. Kan du berätta om ditt första blåvita minne, om du har något sånt? Ja, jag har det ganska starkt. Det är lite grann om min personlighet kommer fram med detta. Jag har en äldre bror som höll på Gais. Och när jag då växte upp i 10-årsåldern någonstans där, så var ju Gais lite bättre än IFK. Då när han höll på Gais så höll jag ju såklart på IFK. Och då blev mitt största minne, det var när vi väl sen slog Gais, när Gais åkte ur Allsvenskan. Och vi hade missat att gå upp, men det var när vi vann med 3-1 på Ullevi mot Gais. Jag tror Torbjörn Nilsson gjorde 2 mål i den här matchen. Och det var på något sätt vändningen och den nya eran för Blåvitt startade där. Gissat det någonstans. 75, 77 någonstans där, gissar jag, utan att vara så duktig på det. Jag är född 63, så det kan stämma. Vad tror du att du kan fortsätta bidra med till styrelsen, och varför tackar du ja till valberedningens nominering? Jag har varit i 2 år. Och 2 år är ganska kort tid i ett styrelsearbete, tycker jag. Så jag kände att jag vill gärna göra 2 år till för att känna att liksom det arbetet vi har startat också kan komma lite längre. Jag tycker vi är liksom ganska tidigt i många saker. I mitt perspektiv, jag är bara, eftersom man har varit med kort tid, så blir det ungefär det man reflekterar över. Så jag, även om jag var fundersam om liksom vad 2 år till ska innebära, så tyckte jag ändå att det kändes liksom viktigt att försöka hänga i 2 år till. Vad är din syn på 51%-regeln? Ja, jag har ju någon gång blivit citerad att jag inte gillar 51%-regeln. Jag liksom, vi får ju förhålla oss, den finns ju. Jag ser fördelar och nackdelar det är ju så med alla regler. Nu har vi 51%-regeln, och fördelen med den är ju att vi på något sätt bejakar traditionell svensk idrottsrörelse. Och då gäller det att göra det bra utifrån liksom den situationen man har. Så i grund och botten så tycker jag att liksom det är många saker som är bra med 51%-regeln. Det finns också några nackdelar med den. Framförallt i konkurrensen med saker och ting som händer utanför Sverige. Det är det som blir nackdelen även inom Norden då. Så konkurrensnackdel, men själen, på något sätt idrottsskälen, så är det en fördel. Skulle du kunna exemplifiera lite mer det här med nackdelarna av konkurrens? Hur du tänker där? Ja, men liksom, om man säger att liksom, i fotbollseuropa som vi ändå vill vara en del av, så är det ju väldigt många klubbar. Majoriteten av de stora klubbarna i Europa har andra möjligheter till kapital än vad man har när man inte har 51%-regeln. Alltså man kan ta in stora ägare eller starka ekonomiska ägare. Och det finns massa nackdelar med det. Men om vi vill vara en konkurrent i Europa, så är det liksom jobbigt att ha den ideella basen. För då blir man inte riktigt konkurrenskraftig. Man kan ta. Om du skulle tänka på kanske 3 viktiga frågor som är viktiga för dig när det gäller IFK. Liksom, som du tänker mer att det här måste vi fokusera på eller prioritera. Och jag tycker vi har ju startat den resan. Det första är ju ekonomi. Det är ju på något sätt att hitta någon form av liksom vardagsbalans. Så att man inte hamnar i kortsiktighet och att överleva. Utan att vi får en trygghet. Det är min första, tycker jag. Det andra är att bygga det som skapar långsiktig framgång. Det glädjer mig att vi har gjort det där året. Alltså vi satsar på ännu mer på vår akademi. Eller vår elitutveckling i akademin egentligen. Eller ovanför akademin. Våra utvecklingslag. Att vi, fastän vi har en tuff ekonomi, så anställer vi ytterligare en ledare där. Så det är den andra delen. Och sen den tredje delen är ju liksom på något sätt att få
ett lag som fortsätter uppfattas som folkets lag. Göteborgarnas och folkets lag. Du har tidigare varit i Frölunda Hockey ganska många år som klubbdirektör. Mm. Hur tycker du att den erfarenheten som du har fått med dig där har liksom kunnat användas i Blåvita styrelsen? Och... Mm. Och jag började i Frölunda i styrelsen. Och var i styrelsen och sen var ordförande. Och sen slutade jag som ordförande för jag tyckte att det blev ett operativt uppdrag att vara ordförande. Och sen blev jag anställd som klubbdirektör, så jag hade 11 år i den liksom, verksamheten. Och det är klart att det finns många, liksom man lär ju sig väldigt mycket av sina erfarenheter. Och det är klart att de sakerna som har varit bra, men också de sakerna som har varit mindre bra, de bär man ju med sig hit. Så är det, ju så livet är. Så jag känner att jag har jättemycket nytta av min erfarenhet av en idrottsförening. På liksom, medlemsengagemanget, volontärer. Nu har jag en annan roll och det är ju det som kanske också är viktigt att liksom, både för mig själv och för omgivningen. För jag är inte klubbdirektör här utan jag är en del av ett styrelselag. Och då har man en annan roll och det gäller kan man också balansera den då. Men jag har massor av erfarenheter och nytta av de åren, absolut. Och du arbetar som sagt på Skandia som är ett kundägt bolag. Mm. Ser du vissa likheter med att... vara styrelseledamot i Göteborg om man har medlemmar och Skandia har ju då det är ett kundägt bolag ser du likheterna där? Oerhört bra fråga kan jag säga genomtänkt och det är ju precis så det är jag är ju van vid att jobba i verksamheter med extremt liksom, långa perspektiv för det är fördelen med medlemsstrukturen och kundägt både i Frölunda och IFK och jag har ett annat uppdrag som heter Reningsborg där vi jobbar med liksom, ideella verksamheter som växer medlemmarna på samma sätt och det är ju liksom stora fördel men det är ju att man kan vara långsiktig man har inte en kvartalsekonomi att jaga eller några som ska ha ut pengar ur systemet kortsiktigt utan långsiktigt vara lönsamt vägarna och det är precis samma sak och jag trivs ju i den miljön jag har varit liksom 17 år plus nu då 4 nya år i Skandia jag var borta i 11 åren då ville de ha tillbaka mig och jag trivs oerhört bra i sådana miljöer. Jag under min Frölunda tid så kunde jag ibland säga det. Liksom, kalla våra besökare för kunder och liksom, det blir ju inte jättepopulärt. Och jag är uppfostrad då med att det är liksom kunderna som äger det man håller på med och då liksom på något sätt, det är det finaste jag vet. Det är liksom på något sätt att brinna för att det ska vara bra för dem. Så för mig är det att säga, när jag säger kund så menar jag liksom, det är liksom då ska man behandla dem, hela verksamheten ska behandla dem som det är det viktigaste som finns. Det är inte för att maximera att ta deras pengar. Och då blir det emellan, har jag ju uppfattat det då som att liksom, det nästan är provocerande mot supportrarna som tycker att deras passion är mycket större än en kund och det är den. Men jag har alltid lagt att det är liksom, bara att det är liksom viktigt att de ska uppleva sig som betydelsefulla och kanske det viktigaste som verksamheten har då. Så jag får jobba med att inte säga kund och säga supportrar och besjälade människor. För det är det det handlar om, passion för sin förening.